Ja, vel at det kom natten og hentet en stedje. Vi får lette på en vei ved at vise annan part av samrøvene som vi ritt i Skype, som filmet, det som ikke har vært på en åren, så første part, så det opptidget nere i heimen og ikke ritt av Østerbro. Og vi får vite om takkene vil som vi vilja, og prøve å trøste play. Jeg tror ikke, man kan sige, at der er sådan specielle krav, der bliver stillet til det at være politiker, heller ikke at være kvinde og politiker. Det er klart, at det er jo afgørende, at man kan blive valgt, ellers er man jo sådan set ikke politiker. Men der er rigtig mange kvinder, som har fået en opdragelse, hvor der sådan er blevet sået tvivl om, hvad de egentlig kunne. Der er mange kvinder, der har oplevet forældre, der har sagt, jamen det er jo ikke noget for dig, eller det kan du ikke finde ud af. Og der har jeg været meget heldig, fordi jeg har haft forældre, som ikke mente, der skulle gøres forskel på mig og min bror. Og jeg har aldrig nogensinde hørt mine forældre sige, ej altså det er slet ikke noget, der egner sig for dig, og det er noget for din bror, og det skal du slet ikke tage dig af. Så jeg tror, jeg er vokset op med en stor tiltro til, at der er sådan set ikke noget, jeg ikke kan finde ud af. Der kan være noget, jeg skal bruge rigtig, rigtig lang tid på, fordi jeg ikke ved særlig meget om det, men jeg er ikke i tvivl om, at jeg kan finde ud af det. Og jeg tror, at den selvsikkerhed, der ligger i det, har været en stor hjælp for mig i politik. Jeg bliver ikke slået ud, når folk synes, at jeg er dum, og jeg er mareridt, og jeg er en heks, og hvad det ellers er, jeg er blevet kaldt i tidens løb. Jeg tænker mest ved mig selv, ja, det må de jo så mene, det kan jeg ikke tage mig af. Og så har jeg kunnet arbejde videre. Men det har været svært for mange kvinder, og jeg tror, at kvinderne har brug for, at de kan etablere sådan nogle grupper, som jeg nu havde med strikkeklubben, og det kan også være grupper direkte inden for politik, hvor man snakker om nogle af de oplevelser, som er fælles. Der var sådan en norsk, jeg tror hun var sociolog, som hed Berit Aas, som på et tidspunkt opregnede sådan noget, hun kaldte for herskerteknikker, som vi studerede meget en overgang, og som jeg også selv synes, jeg har oplevet nogle gange. Og der skal nok også være nogle kvinder på Færøerne, som vil ikke genkende til en historie, hvor man er til et offentligt møde, hvor der er blandet mænd og kvinder, og der er en, der holder tale, og så kan der stille spørgsmål. Og der er både nogle mænd og nogle kvinder, der stiller spørgsmål til denne her mandlige taler, og han svarer mændene. Han svarer sådan set ikke kvinden. Og den kvinde, hun sidder så tit tilbage med en fornemmelse af, det var måske også et dumt spørgsmål, jeg stillede. Jeg skulle måske have formuleret mig anderledes. Hun vender det indad. Hvis de derimod er en gruppe, så kan de på forhånd have aftalt, at hvis han nu laver det der nummer, så er der en anden, der skal bede om ordet og sige, jeg kan ikke forstå, at Hanne eller Bente eller Berit, hvad hun nu hedder, som stillede det bedste spørgsmål, der overhovedet er stillet, før at hun ikke fik svar. Så er det sværere at lade være med at svare. Og hvis man ovenikøbet er 3, så kan man lave det nummer en gang til, hvis han stadigvæk ikke svarer. Og hele det der samvær med ligesom at kunne støtte hinanden og bagefter kunne analysere, hvad er det for en situation, man har været i, kan være en vældig god støtte for kvinder. Man skal ikke være for nærtagende, og man skal ikke tro på alt det, medierne fortæller om en, hvis man først når til tops i politik. Det er meget opmuntrende, at landsstyret selv kan se, at det er nødvendigt at gøre noget for at fremme ligestillingen og fremme, at der kommer flere kvinder med i politik. Og jeg synes, det lyder spændende med initiativet med Demokratia, og spændt på at se de resultater, der kan komme ud af det. Faren er selvfølgelig, og det skal man jo være opmærksom på, at man ikke gør det til en ren snakkeklub,
men at det udvalg, der er nedsat, også meget gerne skulle komme med nogle konkrete forslag til forbedringer. Noget af det, der har været diskuteret både i Danmark og i de andre nordiske lande, det er jo, om det er nødvendigt at lave nogle kvoteordninger, hvor man på forhånd siger, at der skal være en bestemt procentandel. Det kan være i et folketing, eller det kan være i en erhvervsbestyrelse. Og der er både Sverige og Norge gået længere end Danmark. I Danmark der har vi ikke sådan nogle kvotebestemmelser, og argumentet imod dem er altid, at men det vil være diskriminerende over for kvinder, fordi så tager man ikke den bedst kvalificerede. Jeg er slet ikke enig i det argument. Jeg mener roligt, man kan lave nogle kvoter, og hvis kvinder først får en chance, så skal de nok vise, at de dur. Og jeg plejer at bruge som eksempel, at lige da jeg var blevet valgt ind i Folketinget der i 1971, der kom jeg ind i Finansudvalget, som er det fineste og stærkeste udvalg, der er i Folketinget. Og jeg er helt sikker på, at der var ikke nogen, der vidste særlig meget om mine kvalifikationer. Men Socialdemokratiet havde aldrig haft en kvinde i Finansudvalget, og de ledende mænd var klar over, at den blev ikke ved med at gå. Så jeg plejer lidt spøgefuldt at sige, at de har nok raflet om det, og så var jeg heldig, at det var mig, der vandt. Men i og med, at jeg så kom ind i Finansudvalget, så havde jeg jo en chance for at vise, at jeg kunne noget, og at jeg kunne fylde den plads ud, og at jeg var god til det. Og jeg tror, at det var medvirkende til, at Anker Jørgensen så bad mig blive minister allerede i 1973. Og det vil sige, at hvis ikke der havde været den forståelse i ledelsen af, nu måtte man da gøre noget i forhold til kvinderne, så havde jeg jo ikke haft nogen chance for at vise det samme. Så mit råd til det udvalg, der nu er nedsat, det er, kom med nogle konkrete forslag. Lad være med bare sådan i generelle vage vendinger og tale om ligestilling, men sig, hvordan det skal gøres, sådan at det bliver bedre. Det har været dejligt for mig, der nu er blevet 75 år og er gået på pension, at se, at jeg har kunnet være med til at bane vejen for, at mange andre kvinder er kommet ind i politik. Og det, der har været opmuntrende, det har været også at konstatere, at det er kvinder med meget forskellige baggrund. Og mens jeg jo selv har brugt mine kræfter på karrieren og har en mand, men ikke har nogen børn, så er der jo kommet kvinder efterfølgende. Vi har også haft den første kvindelige statsminister, som også havde børn, og vi havde på et tidspunkt, der var der faktisk et flertal af kvinder, der var formænd for partierne. Så det er tydeligt, at de signaler, der er blevet sendt, det er, at det kan godt nytte noget for kvinder at gå ind i politik. Og man kan faktisk se, hvis man sammenligner med topposter i erhvervslivet, at så er der flere topposter i politik. Og det vil sige, noget tyder jo på, at vælgerne faktisk også synes, at der bør være kvinder. Det er jo vælgerne, som i meget høj grad bestemmer, hvem der overhovedet kommer til at sidde i Folketinget, eller i et byråd, eller i borgerrepræsentationen i København. Og det er jo derfra, kvinder så rekrutteres og kan arbejde så videre op til at blive minister eller overborgmester, som jeg sluttede med at være i København. Og jeg tror, det er meget godt, at der er den spredning, at det er så forskellige kvinder. Der er også nogen af dem, der siger, at de vil aldrig nogensinde have noget med kvindesag at gøre. Det slet ikke noget for dem. Og så sådan en som mig, der siger, at jeg vil i allerhøjeste grad have noget med kvindesag at gøre. Og jeg tror, at det er nødvendigt, at kvinderne er bevidste om, at der skal noget særligt til, og at det ikke kommer af sig selv. Vi har haft mange forskellige ligestillingsudvalg, både på
regeringsniveau. På et tidspunkt blev der oprettet et ligestillingsråd. Vi har også haft det i partiet, og nogle gange er det så blevet fjernet igen, fordi så synes man ikke, der var brug for det, og så kom der en periode, hvor der var brug for det igen. Det tror jeg bare, man skal tage som noget, der kan hjælpe i en periode. Og jeg tror ikke, man skal være spor bange for, at så sidder der nogle kvinder der. De kan jo ikke sidde der alle sammen. Og så kommer de med nogle forslag, og det kan da godt være, at der er nogen, der er uenige i det. Så må man ligesom tage det. Jeg kan godt forstå, at der kan være nogle situationer på Færøerne, hvor det kan være vanskeligt for kvinder sådan at træde frem. Fordi der har jo ligget meget i de gamle kulturer, at kvinder ikke sådan skulle træde frem. Altså det var ligesom mændene, der gjorde det, og det var kvinderne, der stod bag ved manden og sørgede for det hjemlige, men ikke det udadrettede. Og det er selvfølgelig en forandring, når kvinder så ligesom træder ud af det der hjemlige og også går ind i det politiske og det, der ligger uden for hjemmets rammer. Og der er det selvfølgelig meget nemmere, hvis man har en mand, som bakker op om det. Det vil ikke være så nemt at klare, hvis man har en mand, der siger, hvad render du nu der og fører dig frem for, og tror du er noget særligt, og hvorfor skal du nu vigte dig der? Så bliver det selvfølgelig lige sværere. Kvinder kommer jo almindeligvis med andre erfaringer end mænd, og det hænger sammen med den opvækst, de har fået, og den opdragelse, de har fået. Jeg citerer tit Simone de Beauvoir, den franske forfatter og filosof, som sagde, at man fødes ikke som kvinde, man bliver det. Og det er jo klart, at det henviser til, det er, at opdragelsen spiller en meget stor rolle. Og det vil sige, at de to køn har nogle forskellige forventninger til samfundet, de har nogle forskellige oplevelser, og det betyder også, at de kan have nogle andre prioriteter. I første omgang vil man jo for kvinder tænke på, at de vil have blikket mere rettet imod, hvad er vilkårene for børnene. Er der nu tilstrækkeligt med daginstitutioner? Er skolerne gode nok? Kan børnene få en uddannelse? De vil også i højere grad have blikket rettet mod de gamle. Hvad er det for nogle vilkår, vi byder vores gamle? Det er ligesom den traditionelle forventning omkring kvinder. Men derudover synes jeg, man kan konstatere, at kvinder har været generelt mere optaget af miljøet. Hvad er det, der sker med klimaforandringerne? Hvordan vil det påvirke vores hverdag? Og betyder det, at vi i virkeligheden skal til at træffe nogle andre politiske beslutninger? Og der kan man se, at hver gang der er blevet skabt nogle grønne bevægelser, så har der været rigtig mange kvinder, som har engageret sig i det. Og det vil sige, at jeg tror, at det både at få kvinder og mænd ligeligt med, også vil give nogle samfund, som tænker lidt længere ud i fremtiden, og som ikke kun tænker teknokratisk og økonomisk, som jeg synes, der kan være en tilbøjelighed til i den tid, vi lever. Hvordan kan vi udvikle vores samfund, også i forhold til de mange mennesker, som nu flygter fra krigen i Mellemøsten, hvad enten det har været i Afghanistan og i Libyen og nu i Syrien. Vi kan ikke bare klare alle dem, der har det dårligt. Vi bliver nødt til at finde ud af, hvordan kan vi fordele det, hvordan kan vi indrette os. Og det er ikke nogen nem opgave. Vi skal regne med, at vi selv har opbygget vores samfund over en lang periode. Vi har tænkt i de baner, vi har haft vores forfædre og mødre, som har arbejdet med det, og vi har set fremskridtene, og nu får vi lige pludselig nogle mennesker, som bare kommer op til et land, hvor alle mulige ting ser ud til at kunne lade sig gøre, og hvor det måske er alt for nemt bare at lade sig pacificere og få nogle penge og hudle sig lidt igennem. Og der
har vi nogle voldsomt store udfordringer, også i forhold til kvinderne, som kommer især fra de mellemøstlige områder, hvor de jo har været helt anderledes underkuet, end vi i årtier har været vant til i vores del af verden. Så der kommer nogle store udfordringer på, hvor skal vi være tolerante i forhold til en anden kultur, og hvor skal vi sætte foden ned og sige, det her, det vil vi simpelthen ikke acceptere i vores samfund, og det er ikke nogen nem debat, og det bliver også nogle udfordringer for kvinderne. Om det giver sig selv, hvordan samfundet udvikler sig, er selvfølgelig lige et meget svært spørgsmål at svare på, fordi man jo tit i samfund kan se sådan nogle bølgebevægelser. Altså jeg betragter selv slutningen af 60'erne og 70'erne som sådan et autoritetsopgør, hvor man virkelig fik ryddet op i nogle gamle, forstokkede opfattelser af, hvordan et samfund og en familie fungerede. Så har vi haft indimellem nogle tilbageskridt. Lige nu er vi ret optaget af, tror jeg alle sammen, af hele den svindel med penge og skattefiduser, som i realiteten betyder, at vores samfund bliver snydt for de penge, som vi gerne vil bruge til at videreudvikle samfundet. Men jeg tror ikke, der er andre veje end den stille og rolige nedsætte et udvalg, som I nu har gjort på Færøerne. Få nogle forslag, få dem realiseret, få dem diskuteret med folk i demokratiske samfund. Der tager forandringer lang tid, og man bliver nødt til at forberede mange mennesker på det. Hvis man hører til bunden af samfundet, og i virkeligheden har hårdt brug for nogle reformer, så er man altid bange for, at det, der kommer i virkeligheden, er dårligere end det, man har i forvejen. Og derfor vil der næsten altid være en modstand imod reformer, en modstand imod forandringer, og man vil støde ind i, og det vil vi blive ved med at støde ind i, det her med, ja, men der er kvindens natur, og der er mandens natur, og de er forskellige, og derfor kan man ikke det ene og det andet. Og de kampe må bare tages hele tiden og hver gang, og også med de nye udfordringer, der er med folk, der kommer fra andre kulturer, med andre traditioner. Og det kan måske være meget sundt for os selv, at vi skal gøre det mere klart, hvad det er for nogle værdier, vi virkelig vil stå op for, og hvor det er for nogen, vi siger, det spiller ikke den store rolle. Jeg har det for eksempel selv sådan, at jeg er meget frem og tilbage på det her med tørklæder for kvinder fra de mellemøstlige lande. Et langt stykke tid havde jeg den opfattelse, det spillede vel ikke nogen rolle, og hvis de synes det var rart at rende rundt med det der tørklæde, så fred være med det. Men så læste jeg sådan en egyptisk kvindeaktivist, som skrev, at I vestlige kvinder, I skal sige nej til, at kvinder går med de tørklæder. De går kun med de tørklæder, fordi mænd ellers bliver fristet af deres hår. Det er kvindeundertrykkende, og det skal bare væk, og I bliver nødt til at sige det direkte. Og så tænker jeg med mig selv, ja, det har hun da ret i. Det er klart, at det er etableret af den grund. Og samtidig må jeg sige, ja, er det så der, jeg lige vil sætte ind hovedsageligt i forhold til nogle af de diskussioner, der kører. Det er det nok ikke, men jeg er nok blevet mere tilbøjelig til at give hende ret, end jeg for eksempel var for 4-5 år siden. Så sådan bliver vi jo hele tiden udfordret på vores tankesæt og på, hvad der er undertrykkende, og hvor det er, vi skal bruge vores kræfter. Jeg vil gerne slutte denne her gode snak med at ønske de færøske kvinder held og lykke med at fortsætte den ligestillingskamp, som de nu er i gang med. Jeg synes, det er spændende, at der nu kommer en kampagne, at I holder et stort møde, hvor I drøfter situationen.
Jeg synes selv, det har været rigtig, rigtig spændende at være med i mange forskellige kampe igennem det liv, jeg har været i politik. Jeg lover ikke nogen, at det er nemt. Jeg lover heller ikke nogen, at der ikke vil blive solid modstand. Men det er sjovt, og det er værd at være med. Those beautiful eyes of yours have made me suffer and bleed. You have ruined my life, so now my love, what more do you need? In praise of your beautiful eyes, I have launched an entire fleet of deathless poems, my dear, my lovely. What more do you need? What more do you need? Tusen takk for det. Det var et lær som heter You Have Diamonds. Og vi spiller mot siste lærer i dag. Og takk for meg. Og hjertelig til dere, Demokratia. Og jeg får enda ved noen eldre lærer som som heter Støttnor. I
Tusen takk for det. Vi er nå kommet til det siste av skrånene for hentet dagen i dag. Her i Norrland hos noen. Vi fortsetter nere i Sirkus klokken 20 til 22 ved Tånløgje og Ischink opplestre. Så det er velkommen at hitta fram vi her nere og takke til dere vinner og familie og så er vi. Men nå er det ombå fra ungmannafellene, fra nøkken av ungmannafellene her på Åkers Forsfall. Og det er Katrin Petersen som er årsstyrere, og hun får oss i æren av at presentere seg unge menneskene. Ja, takk for det. Ja. Jeg ville at Palpo sluttageren skulle bare komme og sette seg, så kan jeg presentere deg. Ja, det er så at akkurat forfall har vært, så at det er ikke helt så mange taler som det skulle være, men vi er ikke akkurat tre til på. Ja, det var unga sambandet som kom her på, og han eiter Sølve Fast, altså, fra unga sambandet, og så er det Birgit Siversen fra unga Kjølstøren, og så er det Kristina Klemmensen fra unga Kjøhalte, og Barbara Pohl fra Sosialistiske Ungdom. Akkurat omvendt. Velkommen hit alt. Ja, nå har du tid nok ikke bedt og Jakobstov og Janne, men hun snakker om at det er 100 år i ferien, og hun lyste nok så vel dette, at for tog om 100 år i ferien fra punkt 0, til man fer om på den, og fer velrett, så er det ikke sånn at det bare linjeres, det bare blir bedre og bedre, og til vi stand i det 100 år sett her som alt er nesten perfekt, at tingene er hendt i Alton, og det har vært togjørskai her som raker og kommer, som føringer skal kvinner ha til tilsyn, og her var just leverlegget just til en makttøk og en bedre ombånd. Det er alt som er interessant, at det er ikke så løsner at hingen bare henter for tog om man fer en lov i jøkken. Et annet som Bertha Eisne fortalte det er at da kvinner kom på kommunalpolitikk til dømes i havn, så hendte det at noen ting som man før i hilde var privatmål, slett var politisk mål, det ble politisk mål. Det er sånn til dømes å få helsesøstre. Og man kan si at ta de første kvinnerna kom inn, ta hent og øye nek skjønnelige ting på en av veien. Så det gjør det øye større mån å begynne å velge kvinner inn. Og det er kanskje, nå er Sanddavid en av sånne her som 30% av løktingen er kvinner, og det mangler seg 20% for det skal være jevnt. Hva er det akkurat vi oppnår ved sånne her 20% at se at det ser penere ut? För att få vi för det till är en avhåverd spurningar. Och det är resten att jag hur motiverar vi så väljare. Men som vi ser att det är som jag snackar vid telefonen ser att det kan gå in för det ska vara 50-50. Men hur motiverar vi så väljare? Det var väljaren som sitter för att det blir håll social. Så stända. Och inte några andra. Ja, och andra kan kanske hjälpa. Bare til den. Altså, jeg finner ikke heimen til å gjøre der 30 minutter hvis du vil sfære meg spørning som spurte, og du kan si lite sin unge du mener vi at tøyen kanskje er kommet til å innføre kynskvotering. Kan du ikke det? Ja. Kanskje du kan lene en mikrofon. Ikke lukke seg det fungerer. Alltså I får bara hålla den för det. Så länge. Ja. Ja. Alltså kvotering. Hvis vi tar hitcha att kvinneomboanden växer. Kvar är det jaunaste byte mellan kvinnor och män och i parlamenten. Kvar halda det är? Norrland, ha? Det är det slett inte. Danmark till för nere 13:e plats alltid.
Till önskan av de norrländska länderna som är på topp nu. Det är i Treheimen, här som det nettopp täcka kvotering. Här som det täcka demokrati av allvara och se att vi må få ett moderna demokrati, vi må få lika några kvinnor och män. Om det är det alltså, så är det att man ska vara så frälsor vid att se att det må vara upp till väljaren, det må vara upp till folk själva och så vidare. Det ber till att göra skipaner och säga att här så ombåna vill jag inte ha. Vi följer här som mäntarna är till synlatande är det fortsatt så imiskar i mittlen manshuxan och kvinnohuxan så åtte det vara ser områdande nettopp att göra det här. Kanske också att skulle man så valt en kvinna och en man där man det är en möjlighet. Det blir till att vara kreativ. Så och om du vill ha litteratur om det här så en som skriver neck om kvotering, hon heter Drode Dalerup, hon är dansk. Och så är det hin som är visste det kunna minna Pippa Norris. Fina damer och boar. Argumentera väl. Tack för vänta. Ja, vi ser lugga kan en 1 poäng till bättre och träd någon till att som hon säger att andra kandidater som hon gör som hickar efter kvinnor och män halta att det är stor antydning att det är jämnrätter till döms i kommunstyret. Här som det visar sig att kvinnor neck större mån halta att det är ordentligt stor antydning. 33% av männen är könsbätta. 30% av männen halta att det är stor antydning att det är jämstöva i kommunstyret. Tischanik. Tar männen halta inte att det är så viktigt. Kvinnor halta här var tjejer tror jag 40% som är viktigt. Så det är inte så läsnar att bara för om vi det säger 2016 så är det huxanar om jämstöv och jaunar och lycka. No. Hade var bara en poäng som jag helt att vi skulle få vi till tiken och tog som äsna. Och annars så att det börjar vi till spåringen som tid här var finchen att börjar vi som halta tid att kvinnor är nog väl ombåer i förskolepolitiken och mycket kvad är det som får där och titta vad finns jag vet att det får 5 minuter och är sig till ta i 4 är färd. Och jag håller jag vid börja bara för en ända vi kunde börja vi själva för onka sambandet för 4 minuter just väl. Yes. Kan det ena som jag kan så börja presentera mig själv som einaste mannfolkerinne. Jag är ett själva postalsa och limer och nämnden inte ungdomar för en samband. Och för det första vill jag tacka 4 gånger 4 vi fick möjlighet att komma vi och till lucka vi tar en hundra. Först och främst så ska jag säga att i unga samband har vi inte en ivrörande om politik om kvinnorättande, men det är upp till kvann einstega. Men det här sagt så är vi ett äckligt öjne i nämnden i unga sambandet att oansett kin så skal einstaklingen ha samme forsøyder og her skal ikke kin få bedre forsøyder enn hit. Til akkurat gjør vi det av 2 år og til kompetanser og kvalifikasjoner. Og som du nevnte i Janne så har det også til Sveriges løgtingsfelle og her var kvinner best ombøyer 30% av samlet oppstillere og til om det samme som kom inn i øyne så sitter det ikke i det. Og tar ombøyer 30% i landstyren. Tog så jag vet inte troblogan placerar vi att kinskoteringar men helter akkurat vi hookboarden. Till hookboarden att ställa upp helt en skyklagen och i politiska skipan. Vi är samförd om att det är en större part av kvinnor ställer vi upp så har det östen kunnat ändspeglas i tingsrätten. Och i vikskiftet socialen här 4 tar en av förra bästa lojaren säger något särskilt och det lovar mig att citera lojaren här och hon säger så långt som inte får och kvinnor och att släppa fram ät kan inte råpa upp om när kan troblägga. Åren jag som till något att veta Johanna Berge stjåra Atlantic Airways som tydligt har åknat sig starve vid att hon har goda kompetenser och kvalifikationer och inte tydligt att hon bästa kvinna. Och så ska jag nämna att kompetenser är ju inte kinsrätta och vi tar flera dömer i våra samhälle här kvinnor sitter över sessionen med torra kompetenser och kvalifikationer hellre än bästa av kvinnor. Så vi är samförd om
vi har rujtligt av kvinnor i akkurat samfunnet som kunne røke seg større og særlig innenfor politikk som faktisk kunne og i det synes jeg vi løsner at det er kvinner som stiller opp og som kommer inn altså det er fantastisk framurskerende forelaget at sida av ting og enda vi vil gjerne vise et døme som viser oss at trobloggen via lovgjeva vi til dømes kynskvotering at om man har 2 personer som har så mye utbygging, så mye rønter og så mye forelager og til å starvsettende apparat og skulle kappa som et arbeidsplass med det ikke at dette best skal gjøres til kvinnen og togjende kvinnen. Det skal heller gjøres til han som er mer kompetent. Tog at vanten sånn det vitt at man ikke fer de mest kompetente inn. Men som nevnt før, så det ekle tøkninger mye for oss. Jeg vil ha så med forskjeder at arbeide utfra, og at alle har mulighet. Vi vis med at kvinner er ikke høyt som menn, og med at det er en nye siden av kvinnen at det får så starv omvis lov. Og kvinner skal slippe få til starv, og hun ønsker, og som hun har kompetanser til. Tog ikke røkker en kvinne inntil sitt tingsess om hun ønsker, og har et mye vist arbeid for å røkke sin mal. Vi taler ikke at noe lov skal til, til at kvinner er jo ens kompetenter som menn. Takk for. Ja, det. Vi taler bare bare frem, og gjør unge selvstående året, og så nå får jeg måtte gjøre selv. Ja, jeg heter Birgit Siversen, og er forskvinne i ungt kjøstøre. Og jeg har hukset eller nekket med spørningene om eller hentan spurningen om hva i verleggen foran til kvinnen. Det må det være at det er så få som stiller opp i forhold til menn. Så har vi gjort meg noen hodløyinger om hva det kunne være, og jeg halte at det er veldig viktig at få greie av hva verleggen om det som tropløsjen? Tropløsjen at kvinner ikke bjør seg fram, eller tropløsjen at de ikke blir valgt der? Som jeg hørte framlønnet til Banti Jakobstove, og det sa faktisk ut at det var faktisk en god blanding av bavon. Men jeg halte at det viktigste det er hvor bjør kvinner ikke fram. Det er verleggen foran, og det er noe som jeg husker at vi som samfunnet kunne gjøre noe vi. Jeg halte ikke at man skal fære i politiske systemet og gjøre skipene for hva man skal gjøre. Jeg halte helt at man skal fære etter problemene og løse det og utørslige problemer i stedet for at bare gjøre skipene som fære tølene så ikke penere gjort for å si det på en tut. Jeg halte selv at problemet blir øyelig tullige i baden av Arnon. Nu har jeg en øyelig fitte søsterøtter, hun 4 år, og hun gonger i Batnagar. Og hun fortalte meg nå en dag at Jøsarett er gentleder, og blått er dronjaleder. Og til i sesjonen så er det øyelig, hva sier man, lite og entusiasme, men i det større så kan man huske hvis man kan si vi på at dette er en liter som du skal holde i penner, og hatt en liter som du skal holde i penner, kan man så ikke bytte dem inn at dette er et arbeid til inn, og hatt er et arbeid til inn, og dette er nækka for te, og hatt er nækka for te. Og det som er så øyne huske er normer, altså jeg synes hva det måneder av normen kjønner kvinne, og normen kjønner mann annerledes. Og det halte jeg ikke bare det, men også til hvordan behandler vi kvinner og menn. Det halte jeg også til måneder av tog. Det ser man til dem som det er også korsen just en sending som at 10 stille kvinner. Og her får man en innlitt i personlige bånen til Johannes Smith-Nielsen som hun er ikke formøver. Ordfører for enhetslisten som danske folk og sånt. Og her får man innlitt i hva for kommentarer får hun. Og her får hun med til andre kommentarer som halvkjaft og sånn. Og det er en nekst større mån enn hva det med får. Så det er tydelig at kvinner vil behandle til å få mer kritikk. Og til å få mer kritikk, det sier sånn det, så holder det seg mer etter. Ja.
jag har alltid det är viktigt att man får in i nomsfröjna och ganska bra att det ihopborden till dronger och jenter och man tar björs inte vara så stora månader att dronger spelar och att dronger dama och att jenter spelar och att jenter dama. Jag har en lärare som fortalte om sådana upplevelser i barnagärnon här som döttern till henne var bjöd till fotbollskapping, men hon skulle inte spela fotboll, hon skulle vara happy jenta. Det var som uppdelt. Jentorna skulle vara happy jenter och dronjerna skulle spela fotboll. Det har alltid till några galet i nomsryn att vi gör sådana spel som så kins uppdelt att man inte kan också hej en jenta eller en dronker och jag vill gärna vara heppa. Alltså, vi kan inte det. Och det att man blir uppvuxen och uttagen omstånden att det är så uppdelt. Så det automatiskt då nu det vuxna lön att det är sin uppdelt. Får det måste vara det. Jag har inte hej så men jag har bara sväret till spurningen vad är hur ska man göra problem. Det har alltid man ska föra in i nomsfröjna och börja från bandspånja. Ja, tack för det. Barbara Paul? Ja. Jag ska sluka sig Barbara Gortlika Paul och är för på SO här där. Vi tror på att Tosa syndrom om kvinnor är nog väl ombara politik och vad är det som fordrar om det inte eller om det är verkligen. Och jag får bara lägga ut att säga att kvinnor, alltså så länge att det inte är jämnstöva i löktingen så är kvinnor inte nog väl ombara. Men så får jag lyckas som hålla syndrom och att det är jämnstöva. Alltså vad är jämnstöva egentligen? Alltså för mig är jämnstöva till att man kan hitta förbi kinn och säga vad ska jag alltid att en här personen är ordentligt donaler och inte tror att hon är en kvinna men tror att han har några dikter eller hon eller han har några dikter som är mer damavälla. Och så säger jag att hvis man då det så är man kanske automatiskt för att sortera ett jämnt könsbyte. Så är det säkert också väl passande att ja, men till långt att vi gör och det har urslut ut att vi har fler män än kvinnor till män är mer kompetenta än kvinnor. Så ja, det passar inte. Tror att kanningar är gjort där vi är snär. Man har gjort kanningar till vi nämnt och inte efter nämnt som har fler kvinnor mot som har fler män och mot nämnt som har jämnt könsbyte. Och det visar sig att han nämnt som har jämnt könsbyte för att han har fel visar sig att han nämnt är bäst fungerande. Så och det ser man just vi lära sig sån man har kan ursli som här man nu kan gå så väl röra en lejer hämta sessen emot en kvinna röra hämta sessen det visar sig att urslit är akkurat lika gå så jag vill säga att det passar till att ta engager är mer kompetent än kvinna det vill säga att ha vid som arbetsgivare till arbetsgivare till löktension till vi som väljer dig välja så mycket skajkla könsbyte så är det något galt och hookbord att vi vet inte att det faktiskt är fler dikter i kvinnan och vi kan ska välja män framom till vi har kanske en skriva nog på och så har vi Hoxa syndrom ja men vad är det som egentligen gör det tar man vara så konservativ i hookborden vi är att kvinnan har hemma kursen och ska passa böten med en mävren för att arbeta och tjäna pengar och sånt och så har jag också men hur kan man bryta det alltså vi har egentligen botten och grund ens trader ut i arbetsmarknaden. Men i familjepolitiken är det inte ens trader för bägge föräldrarna. Men folk har inte lika god rätten till att vara föräldrar som kvinnor har. Till dömes i barselskipandet tar kvinnan med i parten av dövn under barsel. Medan mävren bara för en liten brökpast. Jag har alltid att man kunde göra till dömes i Sverige så hade jag också gått skipan som heter 440 av barsel. Här det är jämnt bytter mellan mamman och pappan till att säga mamman har 240 och pappan 240. Och så kunde jag välja att andra föräldrar ger sina idéer till hit föräldrar. Undantaget trusdigar som är personliga. Så ja, hvis det är så en stark försökare så får vi kommande alla det är själva. Och ta lägger du lunnar under det att det är jämnt och att det inte är till att kvinnan ja men hon är tandsmur ska passa bötterna. Ta lägger du lunnar under att faktiskt så är det bäget för ha uppåt av att ta lot i hemmen och att kvinnan eisne kan för ut arbetsmarknaden efter. Vi vet att det är fler kvinnor som är bor det allt inte fullöliga störv självtom. Det är inte rätt att man inte sätter kvinnor på grund av men det visar sig att arbetsgivare håller sig efter vi har sett kvinnor i bor det allt så tittar öttas för att hon ska knappt bli färbarsel. Så om man gör en sån här skipan så är man eisen kunna jämnvida sig ut i arbetsmarknaden vill ge påstående.
Så nevnte Birgit nekva til vi nomsfrøen, og alt er reallig interessant at jeg snitt her, hva er det vi egentlig har lett i okra bøten. Så kom jeg tankar om at jeg for stuttar støysøyen, ta være til tjatjo, men dronja flokk opp, ja. Og i utgangstånd noen damer man vel at man gjør tilbud til de som kanskje har en særlig en tørv. Men i halte at man eier hoksa seg vel om er man veler å kalle det for en dronja flokk. Det tar lekk en stigmatiserende tutning i tævra dronker. Alltså eller enda mål är ganska till att man kanske vill hjälpa någon dronjon som har trobult, men jag har alltid att jag pratar och kallar det för en dronjaflocker så lägger du något ut dronjon mer än tarverliga är så det äldre kanske man finner på kan man nöja man ger ett tillbud till de bötterna som har säljan torv, men hellre finna ett mer positivt och inte stigmatiserande ta nöjes helst att den trobultflockern tar kan så vara sommarfåglar eller pingviner eller vad det är. Och jag ser hur att ta citat jag Grundtvig upp att årskaper vad de nämner att det är tutning om inte kan vi säga vi och böten några kanningar som Jansson nämnde just här visste jag sen till så just med ung här faktiskt är en ekva och en ung och hötten här går serva det var hopbor när kvinnan ska vara hemma och männen ska ut i arbetsmarknaden så det var snackar att säga vi kan vi säga vi och böten så bara för att ta samman om så alltid ta ligga något snög ihop och nu har vi släckt två som kvoter men alltså är ju öppen för det men jag hade kanske som man ska vara värd. Jag något intressant som Bente Jakob stod och kom fram vi här. Jag kanske borde vi tog det då men jag hade alltså först och främst att vi skulle arbeta vid hukborn till kanske till först och främst men kvoter är ju upp eller är vi där nu öppen för i socialistisk skunk. Ja. Tack för Barbara. Så är Kristina Heinsdotter Clemensen. Hej, jag heter Kristina och är ombud i Unga Tjåvalda, här som jag sitter i nämndena. Och jag får så ägstna röjna och svära på en här spårningarna som vi där finns. Kvinnor är inte nog väl ombud i politiken, inte nämnden, både i allmänna och i vinnlönen, till förfall kvinnliga lejare, självt om det kanske kan sådja pent ut omkring. Men det som är alltid är viktigt att hitta efter tekvui. Att du där inte är något onaligar, är där och vägar, lägga där för nekvis under böt, eller nej, det är åkar hukborer och åkar mättan. Och det är en öliga farlig hukborer att häva. En kanning som blev gjort av fråskavarsättningen visste att den största jämställdhetstroblad som män håller av är att det är släkt några jämställdhetstroblad. Och vi må lägga som få stäfest från bavun kinon helst tog att ta sida nekvid eller att det är marlot av mannen som sitter i valtnon att det är en troblad. Och vi måste tänka vi har tåsa om kin som om att det har vi imiskar uppgaver i samhället. Och vi måste få en lösning på trobläggan och då är det viktigt att få stäffest vad trobläggen är. Kvinnor tar må eisen vara här och avgöra ticknar tog att avgöra det vald. Och hvis det inte är här så kan man se att det är undertryckta till vid. Och vad är det liksom som förar eller vad är det som trobläggen? Det är sådant hukborren och tantelmaten vi har. Och så bara att det är den där under ringgrasen när man har haft den där bardagen för kvinnoratten då och man är sluga som man är inte kommit här till än att det är jämnt och då får ett alla det jag några uppväxter att här är män och till luga som man är vän och vita och man vill så att det gärna gå vita och man kan inte gärna gå vita och i skolan och ja brödhukbord har kampanjer för några pengar och men jag vet inte om jag tycker så mycket på att det här för akkurat bröda näka. Jag hade vi må göra okkurst och tog vi unga tjolden och vi är öliga öppen för kinskvoteringen kvar fall som en rund. Och vi upplever eisen det här vi att kvinnor kanske inte bjöa sig lika lätt fram. Alltså alla stans här som vi där. Eisen bara och ungmannafälla tar vi får något limer tar det som oftast dronjoner som köttbjöa sig framför tjäk och gentnar som lika som stanna utanför och kanske skipa för tilltök och tilllukt. Och vi tar en jämstövlov och
Man har ju en lov till man ska fylja henne. Och ta undra med sindra höra, man vill gärna, man vill bröjta huckborren och men man kan inte bara bröjta den. Så har vi liksom lyckats gå nu att spyrja hur vi skulle häva en jaunstålov som vi inte en gång fylja. Det vill ta mening. Men vi är väldigt öppen för kynskvoteringen och sjön det är såna öllnören som kan bröjta och huckbor. Det är det som jag säger bara nu. Tack. Ja, tack. Som I hörde så är det sindra av Monia vad i tid som ungdomar vill hålla. Men det är också en spörsmål om hur stövan är utikare fel. Hur är kynsport I nämnden och utikare fel? Det kunde svära med det nog så kött. Så vi bara börjar för det. Ja, tjocken det vid 2 och 2 tjej. 2 konfolk och tjej mattfolk. Det är en trolig tjocken i alla fall. Så vi drar lös. Vi är så heldiga, vi tar ivitala kvinnor, vi är 30 och 2 män. Och så har vi då kvinnliga formande, det är så är själv. Ja. Ja, vi har 3 manfolk och 2 konfolk, och forskvinnan är så en kvinna. Det är jöknegängande för alla nämnderna att det blir vi 3 och 2 omlej. För senast år tar var kvinnor I Marlod att det blir att vi är nog så jämnt. Ja, och så kan jag vi är 5 vi är en stor nämnd, nu vi är 5 manfolk och 4 kvinnor. Och har så haft en man som forman och nu har vi en kvinna och vi lägger ölla sån det då som tar vi sända folk ut till att vi skiftar I mitten kin till ja. Flera dig nämnt att vi huckforspröjting och man kan arbeta vid huckbor men I huxas nu för är det som ska göra det alltså kvar är det demokratia är det pedagogfälla för är det som ska börja att arbeta vid huckbor. Jag kunde svara först ja Barbara. Alltså jag alltså först och främst som jag nämnde att det är familjepolitiken att först och främst skulle låna är avspegla till samhället vi gärna vill ha så hvis vi kunde göra jämställd innanför bäja arbetsmarknaden och familjeversionen så hade jag snällt för att så är det en ombering men så också om kampanjer och så där det ganska misslyckande ungmannafällen alltså det har vi vissa verkliga firmenter alla för männen och I de målflocken och kon till bara män så därför vi det ungmannafällen och vi är trutcha forskvinnor tillsammans och fyra för män det har alltid vissa bättre signal vid än att ge än att bara utlockande manfolk. Ja. Kristina? Ja, det som är så eller ringt vi sån här hopportsprojekten det är att mamma lukar som mamma själv gör det eller det är ingen som bara gör det för det och det kommer inte bara så själv och då blev det inte alltså det blev sån klart då jag sa att det var såna män som helt att det släcker värna kan jag så troblaja jag tror att det tar som sitter vi ett lag största mån sitter vi där med huvudstörven och det här man ser och det här som man ger sig vantaner av alltså och då är det gott hvis man fick skiftsintrot och jag som bara att höra och röra på att någon löktingen att här är som blev sagt att kanske att det inte är så gott att kvinnor är det och I förskolepolitik utan kommer vi så öliga liberal och uppskott om att tjuna bandslåen och fria fosterdöka och alltså ja. Ja, Birgit? Ja, men som jag säger så hade det väldigt viktigt I vad det vi lägger oss böten och jag hade sjående eller sant vi Barbara om att varselskipanen och arbetsmarknaden ska vara mer jämna och därför så avspegla som hon själv säger ett mer jämnare samhälle. Ja. Ja, vi tar också ett för att kampanjerna kunde komma från sådana fel som demokratia, men att man var en uppträdelse att som brukar säga till att man inte lägger det I böten att somt är till konfolk och somt är till manfolk att göra. Att man lägger det på en väg I böten att det är lika mycket kint du kan göra det.
Och för ska lägga till bötterna. Ja, det måste vara föräldrarna sånt. Och det har jag ja. Men hur gör vi så det alltså hvis det är sån som inte håller att det är en true pledge. Hur ska göra det? Ja, det tan hopporn som man kommer från som inte alls ska vara low, men att det ska skapas ett drag eller en kampanj från imskofällen och kanske att arbetsmarknaden är hur hjälper vi to i Birgit? Men till att svära till Kristine, här halter jag ordentligt att nomsföring kan spela en öliga viktig roll. Det är något som man, här kan man se den här skipan som säger några lojböjningar till hur vi behandlar Kina och hur vi byter det upp och hur ska vi inte byta det upp faktiskt. Det är också det som Kristina säger att till män som håller att identiteten tror här är inte trovärdigt. Men bötterna är inte så redan i samband vi män och kanske bekymrande luttlamon i samband vi män till nästan bara konfolk som arbetar barnagården och nästan bara konfolk som är lärare till små barn. Så får jag göra det här som är pedagoger och lärare i spärraktion för en dagoa gärningen och syrja fyra att det inte har kins uppdöldsböl och så vidare. Är det inte allt det här som borde vara flångtor? Jo, nej, alltså jag tycker att nu har vi nämnt det vid hukbordsbröjning. Alltså det hukbordsbröjningen ligger inte bara till mannen. Alltså hukbordsbröjningen ska vara i öllum samfunnet, också till kvinnor. Där skulle också bröjta sina hukkön om kvart Kina är. Ja. Och här har jag också jag har varit vinkel av kinskvoteringar. Alltså är det här inte på en måte att byta Kina mer upp? Alltså accepterar man inte så i synter att 2 års kona och 2 års mäver, alltså det är att hvis man säger vi har kinskvoteringar så har man lyckats som go-teacher att vi det är inte det samma. Och det är inte det resultatet som vi vill ha. Alltså vill man helt en fast att du är konfolk så rikar du bättre och du som inte spelar fotboll eller du som häver hela meningssättet. Nu nämner fotboll alltså utrådet är nog det enaste passion av samhället som kins ute är go-teacher totalt där. Och så vi att köra det in i det politiska vi har körat in att samhället självt och säga kvinnor spelar för ytterligare och män spelar för ytterligare så alltid man nu byta totalt upp och ta alltid inte man nu finns ett gott resultat. Ja, och typ som ser det öppna för kinskvotering och bara kan se ut att är helt du inte kan någon först och att här skulle vara på en annan måte hvis du ser det skulle att här skulle ombo något helt bestämt och så skulle det se där och vara öliga kvinnor. Ja, alltså men allikevel så vill jag säga att det handlar om kvarfirmenter vi ger våra bötterna. Alltså jag aldrig låses av samgångarna för att välja att landstyrfolkene är ansnägga kvinnor som män. Alltså det är alltid ordentligt positivt att det ger ett gott signal vid ut till unga kvinnor som sitter i det. Alltså i ungdomspolitik, jag vet att åker ungmannafälla vi får fler limmer till och då kommer näkva kvinnor. Kanske är det att kanske många flockar ni har valt att sätta kvinnor lugna fram som män det ger sånt att vi kvinnor som är i ungmannafällan tar man bättre. Och då är alltid kanske som Kristina nämnde man kan sätta kinskvoter på ett avmarska tojarskaj. Bara sen för att visa firmyntarna fram så är det att som tycker över gott alltså tårer bättre än det ger nu. Att det är tråkigt att få kvinnor att ställa upp. Och det tycker att ena som att man kan bråta att han öntar cirkeln till att visa goda firmyntar. Och hur ser också att man kunde göra såna kinskvoteringar också till löktinge? Nej, men alltså man kunde till och med göra uppställningar listan att man alltid strämpar mot det men vissa till så snackar män och så snackar kvinnor och det ska vara jämnt. Ett lat så man får utlukas vid ungmannafärden från Lotaka och Pattborgstjäkon vi säger ja men det ska vara lika nekvar kvinnor som var ombåkna i tjäkon som det är män som ombåkna i tjäkon. Att man alla tog in och röjnar och visar till ja men hickar kvinnor är ansluka för mentalier som män vi då lika väl det är inte en föring till en kvinna. Det som man ofta hör där man snackar om uppsättningar listor till man säger men vi finns ju fler kvinnor än det här ställt. Hellre så man skulle simpelt sagt så kunde hellre fler män än hatta ställt upp. Nej, det kan man så kanske köra säga men man ska alltid strämpa mot och hålla äsna att ska då äsna röna kanske börja långt och längt åren alltså näck börja att finna folk till välenslistan på åren väl det bästa stilt man finna längt åren de äsna också om hvis jag vill ha fler kvinnor på min lista kan jag själv göra för till att jag vill ha kvinnor på listan ja men så må jag få ut över en firmament alltså ta ligger äsna ut och alltid.
Ja, Birgit først. Nu säger du att hvis inte fler kvinnor kunde ställa upp så skulle samsvarande antal av män ställa upp. Men det alltid är alltså point emot en grundlag rätt som säger att kunna ställa upp. Och det är alltid också viktigt att kunna ställa upp på att han listan som det är hot till. Så det är alltid är en god lösning. Släkt. Kristina? Nej, jag huxar bara svär på att det här som Birk tar sig om att kvinnor skulle sjå att de inte bara vara tydar er kvinnor. Det skulle vara tydar er akkurat lukkan jag världar som är med över er. Och det är så jävla märkligt vi tar som att det är erfaringar och kompetenser och till döms det att det innan i badnagörn och skolan att det arbetar och innan till döms allmänna att arbeta nek flere kvinnor men allikevel till döms i allmänna versen de som över som säger där 4 av timon är män och det är en kvinna alltså det är något som det är också som ageras och tog halt jag vi nöjas att röjna könskvoteringarna till dömes här vi nöjas att röjna det till att det är också gale alltså och ta färdigt bara komma så själv om vi får att göra underspel och i fotbollen kanske ju om 30 år men ta mal som ta man vara nu halt det. Ja. Ja, det ska man säga att hade vi listan uppställningar listan att det är rätt utningar mycket som Barbara säger man strämpar efter det om man inte låter det. Så det är en trubbel att få som är trubbel att få kvinnor att ställa upp. Och det är det viktigaste att så de kvinnor som kommer att här vilja ställa upp och inte kommer bara för att vara. Att här så man helt strämpar efter man inte låter det. Ja, det är också intressant att de snackar om huggbordsbrödningar, att det inte snackar så mycket om kampanjer, men om helt konkret stora brödningar som man kan göra så att man säger här får vi kvinnor ställa här fram. Att det snackar om också stora brödningar, också stora ting som kan hända. En av de största månader av kvinnofalls och manfalls i förrjun till att männen får tjäna så jävla mycket mer pengar. Kunde man göra snacka av det? Det är väl akkurat som säger spar 2 hvis man kunde sagt att du i hela landet någon är har förtjäna kvinnofalls högsta lön. Ja, så det kan man göra också vet dem. Alltså innan de örsni här som kvinnor arbetar till öliga nya räfest och det är ju från politikerna och det som är vald som skulle göra det. Och till döms är att kvinnor inte släpper om de väljer arbeta fotlatoj. Det är en stor trubbel och till något som det är virus som man ser dra. Ja, Barbara? Ja, absolut. Det är så sant vid det som Kristina säger att det är nämligen att det är kvinnestörvene inte vara. Vi kallar det då för en varste kona och en så sjukra syster så brott namn men lika som att det är störvene som vi betraktar är kvinnearbete är pedagoger att betrakta vi typ som en kvinnestarv mot ett manfolkastarv. Det är inte alltså det får inte lika gå sömter som manfolkastarven i gasaröjen att alltså i snöhålen. Ja, alltså och sottmallarna som helt kanske inte är lika goda som de som hör till manfolkastarven i gasaröjena. Att det är absolut när man är hit efter och vad kan man göra vid det? Alltså det är väl fackföreningen själv. Det är väl det pedagogförlaget som bestämmer om mest konvalt som själv. Det är väl från politikerna så är det för alla samrådningar att det är politikerna då har suttit att det är skärman i samfunnet att vi kunde skapa och och det är vi ötlon aktörer som vi kunde få. Man kanske säga större välvilt på att det är nettopp att pedagogfälla som att kvinnor arbets. Jag är inte det alltså för mig som jaunar folk är det rävliga tutningar med att man sjön det räfester ötle störv eins och att inte näkar ska ha bättre sömter än någon annan tror man vet det är hur större tutningar än annan. Och glöms att sottmal nu har vi själv under sottmal och pedagogförlagen och det är kanske inte mest festligaste sottmalen men alltså det snurrar sig alls om att man ser dikterna och i timon kvinnostörven som man helt ja man en och kvar kan passa på alltså nej det är det alltså inte
nu arbetar så gott en där stånd här till lyckan av män som kvinnor så faktiskt är det en stort helt jag skulle nämna det men man eisen ser diktnar och i timon kvinnostörven till att utan kvinnostörvene som inte är kvinnostörv till störv som en och kvar kan täcka sig så att vi släcker haft det samfället vi tar i det. Ja, Barbara, nej, Birgit? Ja, jo, alltså jag hade absolut ett problem att män tjänar så mer än kvinnor och det är så att tror jag tar i en större mån arbetar innanför det privata och där kvinnor i större mån arbetar innanför det allmänna. Så här är det så att det ganska amarska kvart man kan sus få eller vad man säger. Det här är alltid pura samt i Barbara om att man ska räfesta till större mål, man ska virusmäta till mål och så såg det som en investering. Från politiska så ju då. Ja, ta att en tjänar mer än en annan eller ta att tjänar mer än en annan. Så halt ju ta det problemet med arbetsgivaren och ta det man ska föra in politiskt och säga här är det okej. Ja, så det kan du inte. Ja, tänk man också säga att ta det just arbete om det är för framlösa den tjänste eller om det handel så just hur som personer ett arbete manager is bättre koner is bättre till lugga mig chi to just ett arbete och du ska vara lönter för det. Så det vill säga att han lönen ska göra samsvara för det arbete du gör. Så det är så så med lön självant. Och det är en vi brukar då just när man kan skaffa in arbetsgivaren och ta man in samränger att man så arbetar för att det är arbete som gör pengarna och inte Kina. Ja, Birgit. Det är så viktigt att lucka nämna, alltså tullen är så viktig i akkurat det som här. Det är så jävla störst tal av kvinnor som arbetar nysätta tog. Och det säger sig självt att det är, men inte arbetar lucka några timmar som en annan. Så tjänar man själv inte lucka några. Men det är flera av sådana här 30% någon av dem som arbetar nysätta tog som kunde också så här arbeta fullt och görs där. Det är ett störst problem och det nämnde Kristina också. Ja, vi hade ju färra köttade att han var brukt och garat hui och tillsammans har vi tillstått nog brukt längre hui än där skolan men jag kunde ju också med alltså det är inte för jag skuffa dig men I räknar vi att alla de här imso generationer som är här att man vi har all haft detta så att man helter att man kommer någon med sig 20 år att min generation hon försöker alla månader vi får verkligen att bryta men det händer ju för det är inte som bänt överst att i som perioden här händer verkligen stora brytningar och en alta kommer som verkligen gemor. Så det är spedigon för att tycker en känsla alltså vid och i allt och här som man för så kött för man så ordentligt goda mån om man för narskast en järnstov antingen det så i omboan eller fotgelliga eller hållningsmässiga vi här eller vi inom det kvar vi alltså kvar så dit för att hämta innan för det närmast 4-5 år så ja talar man ska börja jag har hållit bestämt att vi är allt för en gång vi har skapat här radio. Jag hade bäj politiskt och så demokratia och inte dagliga prat omhandlar och lyssna på troblagan och så more till så more vi till ett rak och så kommer man vänta till att ha ett brak börjar så ändrar det vi en lost som ofta så. Så du håller vi där igen en god stimma på kan man. Det är ganska början igen vi inte kommer att la med men det är början igen och nu som du säger att nu kan se akkurat generation för att göra det men alltså jag vant att det här är nu. Birgit? Ja, nu är jag att nämnas grafen till Banti Jakobsson. Här ser man ju ett växande tal. Det var öliga stivust och inte en sån alta som du snackar om. Och jag vant att alltså så är det för att fortsätta. Att det stivust och rätta löjen vånande, ja. Det verkar inte som att de unga, politiskt unga, är så jävla glada för kärnskoteringar och feminism, att det är nästan ett bann i år. Så det verkar inte som att den här altan som du snackar om är av det. Det följer jag i alla fall inte, men jag har inte säkert för det jag rättar löj för det. Tack. Barbara? Jag är feminist. Jag har inte ringt att jag är feminist där, men alltså, det här känner jag i alla fall mittlen tej som hvis man snackar om då är jämställd såna så får man som sportskår. Ja, jag känner till det men
Nej, men jag syns som är på ett mest på en löktingsvält. Han spurte ju också snacka om en vänfolk som är på min alder för stionen. Kan ta alla stämma på att hej rättla några vänner som alla stämma på ikonfolk och det. Så är sån som är positiv text och ta gamla vån för framtiden att kanske vara framtiden bättre. Kanske för att så jag jämstår nog kött. Men alltså sjön det jag kan inte ta det som en garanti men alltså är helt ödligt för att det är positivt att lyckas näck som att mina vänner vill stämma på en man och lyckas extra vill stämma på en kvinna så var det som mina män som är gärna vill stämma på en kvinna och näckra där man faktiskt med en person av vill stämma på en kvinna så det var för positivt. Ja, och Kristina. Jo, jag har alltid avgjort att det är alltså man kan söka positivt och prata. Och jag har alltid kvarfallt från min könna med här som är färres runt kvann det. Här har alltid man lägger öljan i att Kinen är jaunset. Och jag har alltid här att mode att det är cool att vara feminist. Och vi såg ju som bara Amnesty har tilltag för 2 veckor sedan vid Emmy Holten. Här mötte öljan upp till att mest kvinnor som är i AHI och i att det blir bättre. Och vi tar så om någonting och det som i halvluga som är av V och här som det är en troblöd i mittlen Kina till döms kinsk kvoteringar och barselsvarlöve och nejtöklogavan och nekvi harskap och så. Så jag har alltid avgjort att vi är i allt nya. Ja, jag hade vi för att tacka hästen ombon för hästen 4 ungdomsfällen för att komma och tack för förnuftigt år. Ja, nu vi i färd vid att djävast. I så samrövne som var vid Ritt Bjergård som Sissel Kampmann så fralugga väl kom fra. Så säger hon ena stene i öronparste. Hon nämner härskara teknikerna som har berit oss och jag hade beinta av eisen in i Atøy. Och jag kommer ihåg som det att hon säger att demokratin var anse ett år inte har blivit en sån snatcheklubbor. Till att komma vi konkret och uppskott till vad man kan göra. Och i demokratin är folk självande av imsom politiska meningar. Det vill så vara. Men ta i kommunalvalloven för utlhöjringar nu så samtidigt en majoritet i nämnden i demokratia att läta ett uppskott in att sätta i verk jauna uppställning till kommunalval och i ett avvist åramål. Och Sverige vi finko från dessa här nämnden i 8 år, jag hörde det utvartnen av dövra, var hetta värst här vi spurte ekonom. Så här tekniken tar rikka stadigvæk att här vi man till åttjustger eller latorligger. Jag kommer bara ihåg om det. Jag är färdig nu att tacka Taimon som har varit här och framförst. Först och främst tonläggaren, Sissel Grekarsdøtter Magnussen, Leo Kampmann, Guri Hansdøtter, och så sjónläggaren, Sølje Danielsen och Katrin Mortensen. Och så Janne Fyrelesehaldaren, Hans Andreas Sølvara och Bente Jakstova. Och så teckon till senast teckon unko som var i Palborg sen vid Katrin Petersen. Jag måste säga att jag är sera väl nögt vid detta tilltäck i det. Och jag är glad för att det kom här att lusta. Och jag får säga så 1000 tack för att det kom. Och jag halde jag vid att ha öll finche a syndur heim vi. Og jeg halde at vi skulle enda vi a synja fyrsta øren til tjausangenon, og vi reiser okken opp, og jeg halde jeg sa toppa ångstan, gau toppa kan tusen synja 4000 kraftiga rødt. Fyrsta øren til takk for det.